I landsbygdsprogrammet kan företagare söka stöd för att investera. Och på Djurs mejeri i Hälleforsnäs var investeringen en mozzarella-maskin. Ja, vi har kommit i kontakt med länsstyrelsen ganska många gånger sedan vi kom hit och ganska tidigt. Ett skäl är ju samarbetet med matklustret. Att vi är ganska många livsmedelsproducenter här i regionen som har ett samarbete med länsstyrelsen. Utvecklingssamarbeten. Vi har ju också sökt bidrag den vägen till vår verksamhet. Ett stöd vi har fått är ju ett bidrag till att investera i en mozzarella-maskin. En maskin som gör att vi kan producera mozzarella i lite större omfattning. Vi började göra mozzarella för några år sedan efter en studieresa till Italien där vi kände att det här är något som vi borde testa. Och sen kom vi hem och startade och producerade för hand och det tar lång tid och det är lite jobbigt. Man håller på med heta produkter och så vidare. Så vi sa att nej, vi måste nog ha en maskin om vi ska kunna göra det här lite mer storskaligt. Men det är den skala som gör att vi kan få till lite så vi kan sälja. Så vi sökte stöd för att köpa in en mozzarella-maskin. Och det blir ju då från utlandet. Så det var ju Italien. Det resulterade i att vi har köpt in en mozzarella-maskin som vi använder huvudsakligen sommarhalvåret. Då, eftersom det är mycket då vi har kunder i butiken och så vidare. Och den har vi använt ganska mycket sedan dess. I sommar har jag stått ganska många gånger och svettats med den maskinen. Men det är väldigt kul också att kunna producera en sån sak som folk uppskattar så mycket.